Ja, jag var så frustrerad. Vi körde samma gamla reklamfilmer år ut och år in. Men sen hittade vi Klara Färdiga Films prenumerationstjänst. Och det tillät oss att testa nya filmer varenda månad. En månad spelade vi in en film när vi tryckte på priset. En annan månad spelade vi en film när vi tryckte på tillgängligheten. Och på det här sättet lyckades vi sänka vår annonskostnad med så mycket som 30%.